Alltså, vad fan sysslar du med, Otto? Men ni sa ju att skulle klä ut mig till ett troll. Ja, till Hugo. Du vet det lilla trollet som hoppar och sprang en massa. Jaha! Ja, men ge mig en minut så ska jag lösa det. Sista chansen nu. Jag har Otto-skrattet som bara pikar allt. Hallå och välkomna tillbaka till Game Time. Idag ska vi ta och spela ett underbart spel som i alla fall jag har spelat i min barndom. Det heter Hugo. Jajamensan, jag har också kört det och det är väldigt känt från de här Lacho Laiban där jag för mig de spelade när man körde på telefonen och klick, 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 klick. Det gjorde man alldeles säkert. Spelet är från 98. 1998 alltså, inte 1898. Som man kan tro när man kollar på grafiken. Men vi köttar igång. Har ni minnen med spelet så skriv det så läser vi det. Ha det bra nu. Hej då. Hej då. Varför jag sa så? Vi kör igång. Jag kan börja spela men du får välja vad jag ska spela. Vi kör första dykning. Okej, okay, vi kör dykning. Ja. Var med då? Ja, jag är med. Där är ni. Snälla Skylla, släpp ut oss. Hugo får aldrig Hugolina tillbaka. Hon är min, min, min. Se vilken läcker häxa jag är när lilla Hugolina är här. Jag var så jävla rädd för hon när jag var liten. Ja, jag med, men nu tycker jag bara att hon är snygg. Alltså jag fattar inte, varför klipper man från den här jävla hemska fängelsehålan till Hugo som sitter här bara sött och glad? Han är så frågan glad! Frågan är varför han inte gör någonting. Okej kompis, nu dyker vi! Åh, jag hade glömt hur äcklig röst han hade. Okej kompis, nu vaknar vi! Okej, man ska åka från sida till sida här då, ska man ju inte åka in i grejer då. Nej, vänta! Jaha, man har luftmätare där. Jag kommer ihåg detta! Skattkista. Åh oh, jävlar, såg du den? Jag har inte blivit tagen av någon fisk än. Men du ser du inget heller. Åh! Åh! Jävlar vad gör du där ute? Vadå vad jag gör här ute? Vad fan gör du där inne? Vi klarat! Bra simmat kompis! Rädda oss! Jösses kompis, jag är nästan halvrädd. Så ser han rör sig ändå till skit med sin tjej. Jösses. Hallå, är det någon hemma? Va? Är det redan boss battle? Vad ska jag göra då? Ska du ta mitten? Tvåan? Ja. Nej, två. Okej, okay. Va? Nej, okej, okay, det är slumpmässigt. Jag fick inte välja. Vad dör han nu eller? Vi slog Lasse. Vi slog Lasse och Lars. Bra stavet. Alltså den här, ditt tangentbord är värdelöst. Men det får vi heta båt-Jukit. Ja, får vi göra. Ja, vi slog highscore i alla fall. Där står det 1995, copyright 1995. Men detta kanske är en ny version då. Ja, det kan det nog vara. Det ser lite nyare ut. Ja. Ja. Du får du köra Johan. Jag kör isgrottan nu. Isgrottan var det. Ska man höra detta varje gång? Och vad är hennes motiv? Vill hon ha henne? Ska hon hångla upp henne eller så här? Det hade ju faktiskt varit ganska mysigt att titta på. Ja, detta kommer jag ihåg. Man ska hoppa mellan dem. Åh så kompis! Dags för ett hopp i det grå! Man kan inte stanna för länge heller tror jag. Vänta, du måste ha. Det är någonting du måste ha. Nej! Nej! Undrar vad som händer. Jag tänker. Ingen fara! Det här ska vi klara! Jävla positiv! Ramlade ner till sin egen död. Bara så här med istappar där som bara spräckte honom. Igen, Johan. Okej. Skärpning! Sista chansen nu! Sista chansen, det säger han alltid. Det är det man minns. Jag tror man ska hitta någon nyckel faktiskt. Nej! Det var ju den i bakgrunden. Fan, du. Solen gick ner, nu blir det inget mer.
Åhå. Den reaktionen där. Det kan du inte ha. Hemligheten här är att inte trilla ner. Ett hjärta. Åh, vi fick ett extra liv då, eller? Fick du det? Jag vill veta vad de här symbolerna betyder. Kan jag hoppa hit nu då? Prova. Nu har jag ingen nyckel. Du minns väl låskombinationen? Va? Nej! Jaha! Oh. Det var det som dök upp i ordningen man hoppade. Nämen, nu tror jag visst att du sov. Men hur ändrar jag då? Hur ändrar du? Jag fattar inte om man ändrar. Jag tryckte på pilarna. Jag får testa iskartan igen. Det är Mellanöstern detta. Om du hoppar så kommer jag ihåg koden. Vadå Mellanöstern? Ja, Mellanöstergrottan. Det är is. Ja. Så är det så klocka. Klocka. Kan inte stå kvar för länge. Nej. Nej, va? Vad köttigt. Det har jag inte varit på. Ingen fara. Det här ska vi klara. Han blev manglad. Jävla positivt. Han blev krossad. Vi måste ju klara det här. Vi kan inte förlora mot ett jävla troll. Nej, men det är den heta häxan som vi tänder mot. H-h. Heta häxan. Va? Vadå? Det är ni som har fel fantasi. Ni tolkar. Woho! Glimrande! Det här måste firas! Nu korkar han upp. Nu korkar han upp, ja. Han bara okej, vi kom in här. Men skulle han inte rädda sin flickvän? Är inte det? Han firar liksom innan han har räddat henne. Så är det. Det är som jag unnar mig för minsta lilla. Ja men Johan! Sitter du och äter godis på en torsdag? Ja, men jag hade en lite jobbig dag på jobbet, så jag tänkte att jag skulle belöna mig själv lite. En jobbig dag på jobbet? Har du det varje dag, eller? Igår åt du för fan en hel kalkon och två påsar rostbågar. Ja, men jag hängde ju faktiskt upp en tavla igår, så jag kände att jag hade förtjänat det där. Du, godis äter man på lördagar. Va fan, Ola? Gott, jag har förtjänat detta. Johan är ett nötskal. What the fuck, Ola? Skateboard. Ska jag köra skateboard? Nu är Tony Hawk. Fram med brädan, nu sparkar vi igång. Ja, oh, jag kommer ihåg detta. Okej, okay, så ska man inte göra. Men vänta här nu. Jävlar, jävlar vad man måste ha åkt fort. Har du klister på fingrarna? Nej, Hugo, det är inte. Men jag hade ju inte reagera. Vad var spelet? Det är bara att kasta mig in i en sten. Råtta. Du brädar ju fan banan. Ja. Holy motherfucker. Alltså ibland så åker han högt och ibland så skiter han i det. Åh nej. Bäver. Nej, klar. Alltså den här, jag kommer ihåg, detta var min favoritbana. Men just nu förstår jag inte varför. Men, alltså hur? Solen gick ner, nu blir det inget mer. Alltså, det ska man säga till sin tjej va? Solen gick ner, nu blir det inget mer. Ja, min mellanslagstangent är sönder. Ja, det märks. Ja, du får prova skateboard. Jag testar skateboard, se hur det går. Det är inte så jävla lätt va? Nej, det var det. Du har 0 poäng. Jag vill inte vara elak eller så, men 0 poäng är inte så bra. Alltså du sög ju skit mycket. Men sorry då. Kom inte med. Jag tar lite Coca-Cola till. Jag gör det, så kör. Jag kör så länge. Där är ni. Ja, man kunde hoppa över den heta häxan. Nej, jag krockar med bävern. Vilken äcklig ölmage han har, det är du Johan. Ja, vad fan, alltså det här gick skitdåligt. Och nu svor jag, ska ju sluta med det har jag sagt. Amen. Ja, 0 poäng jag med. Har du redan druckit upp din cola? Ja, slukar den direkt. Wow, Johan. Det är ju till och med, det är fredag idag. Det är ingen helgdag, det är ju en vardag. Man ska inte fredag är en helgdag, eller hur? Fredag är en Ola vardag. Ola har fel. Jobbar du på en fredag? Ja. Nej, vilka dagar jobbar du? Blir du ledig vardag på en fredag? Oftast, ja. Om du inte har ett dåligt jobb. Alla som jobbar på så här restauranger och sjukhus. I vården och ja, det är synd för dem. Alla borde bli lärare. Ja, alla borde bli lärare så man kan dricka kaffe hela dagen och vara ledig 4 miljarder veckor om året. Ni jobbar ett halvår och sen resten av halvan är ni lediga. Ja. Va? Du klarar det? Jag klarar det.
Det var slutet. Han gjorde en kickflip. Släppan, alla våra fans bara, varför släpper ni inga videos? Har ni klister på fingrarna? De där så här knackar på rutan. Ja, så här, bara, hallå! Sista chansen nu som avsubbar dem. Psykakuten, var är ni? Sista chansen. Unsubscribe! Nu. Skogshuggare. Ja, du får testa den. Olja knäna! Nu blir det stock and roll! Olja knäna! Nu blir det stock and roll! Vad är det för skit? Jag tror du får akta dig för grenar och sånt. Oh, jävlar, det är en gädda. En kaviartaxi! En kaviartaxi! Oh, där är ju far. Och ändå oljade du knäna innan. Ja. Brukar jag säga till min flickvän. Olja knäna, nu blir det stock and roll! Ja, nu gäller det, Johan. Nu kan vi rädda henne. Nu kan vi rädda henne. Vad är det för äckligt ljud? Ja, men vad? Alltså han tar så skit lång tid på sig att hoppa. Jävla råtta. Dålig ping på den här servern. Väldigt dålig ping. Men jag fick mest poäng i alla fall. Bättre än Lasse T. Och han är ju en riktig legend inom Hugo. Ja. Han är ganska bra. Han vann ju Hugo-mästerskapen 96. Jag tror vi är framme. Gratulerar! Guldstjärna i boken! Nej, vi fick inte henne. Varför fick vi inte henne? Okej, men då får vi försöka på iskrottan. Vi försöker se om vi får det i början. Nej. Jag gör allt för dig. Yes! Nu kör vi. Vi vill ju rädda Hugo Lina, så vi kör denna banan för att det blir lättast. Amen! Jag tänker, du försökte trigga mig till att svära där, va? Ja. Molly, vad fan gör du nu, Johan? Nej! Oh! Jag svor. Skumma. Ringklocka. Not. Okej, ska vi ta tvåan nu då? Vi tar tvåan, vi har inte tagit den. Har vi inte tagit den i tvåan? Alltså får vi ta samma nummer hela tiden. Ja! 20 000 poäng säkert! 20 500! Och vi skickade henne. Vi får se vad de säger nu. Åh, Hugo, min älskade hjälte. Åh, vad gulligt. Storken. Åh, nej! De måste ha gökat. Nu har vi klarat Hugo-spelet. Vi har skjutit häxan åt helvete. Och då får man får helt enkelt knulla. Det är priset, ja? Ja, men det är det. Kolla vad glada de är. De har till och med gjort sig av med barnen. De är inte kvar. De är kvar i grunden. De var i buren, men de är inte ut. De tog inte ut dem ur buren. Nej. De var kvar där. Skit igen. Hörru, titta på mig. Titta på mig, för fan. Sådär, nu har vi spelat Hugo från 1995, men den här versionen var från 98. Ja, jag tyckte det var... Det var... uppfriskande. Nej, det var det inte. Det var skitdåligt. Det var mycket bättre när man var liten. Jag tyckte det var tvärtom. Jag tyckte att det kändes att det var bättre än vad man kom ihåg det. Ja, men seriöst, jag kunde sitta i timmar med det här spelet och åka skateboard. Ja, okej. Okay. Jag tror jag är lite för intellektuell. Men du är ju på en lägre nivå, så att det är klart att du gillar det. Ja. Det finns ju också fler Hugo-spel och vi har ett par stycken, så kanske kör vi dem någon gång. Ni får lämna önskemål i kommentarerna vad ni vill se, och även andra spel såklart. Mm. Annars så har jag inte så mycket mer att säga. Nej, inte jag heller. Jo, det har jag. Hoppas ni hade lika kul som vi hade. Så ses vi i nästa game time. Puss och kram. Skumbanan. Här då. Tack och hej, leva fast dig. Nej, Otto, för helvete, nej! Knulla, nu kör vi.